Peter Hultqvist, Sveriges försvarsminister, han satt så sent som igår och skroderade pompöst och grötmyndigt om det fina reguljära samarbetet med USA, alltså det militära samarbetet. Det var den dagen, alltså samma dag, då telekombolaget Ericsson gällande sanktioner från Kina mot Ericsson hänvisade till en eh, talesperson på det kinesiska utrikesdepartementet. Det här handlar om Ericssons 5G-fabrik i Kina och det beskrivs som eh, företagets mest avancerade. Den svarar för 50 av eh, Ericssons produktion av 5G-utrustning, drygt alltså. Fabriken här handlar om heter Nanjing Ericsson Panda Communication som den ligger i staden Nanjing. En dryg timmas tågresa från Peking. Det drar ihop sig big time med andra ord. Det är fredag den 24 juli. 2020 och nu. Nu är det dags för fredagsmys. Ja, det händer otroligt mycket saker och det är en enorm dramatik. Det har aldrig varit så stor dramatik i geopolitiken under modern tid. Möjligtvis under gångna tider och gångna civilisationer som vi inte har någon uppfattning om. Har det väl varit någonting liknande möjligen men det vet vi ingenting om. Det här rullar lite lutar och det rullar allt snabbare. Varje vecka blir mer dramatisk än den föregående. Och Nu är det ju nästan som man undrar, kan det verkligen bli så mycket värre eller mer? Det är väl kanske tveksamt kan man tycka om det inte ska gå till så att säga, öppna konflikter. Men vi är faktiskt det, framme vid den punkten att det kommer bli konflikt öppet men det kommer inte bli några väpnade reguljära konflikter i den omfattning som vi tidigare har varit vana vid i militära sammanhang i vart fall. Och eh, kriget idag, det moderna kriget, det förs med andra medel. Det är informationsteknologi som är den stora delen och det beror på att det moderna kriget till 80 procent består av ja, informationshantering. Det består till 80 av det och det består till 15 av ekonomi och det i sin tur är också kraftigt beroende av den här informationsteknologin och det består av 5 reguljär verksamhet eller vad vill säga kinetisk militär verksamhet. Det är alltså ingenting kvar av den delen. Och, eh, det är naturligtvis att de så att de stora internetplattformarna spelar en enormt stor roll i det här. och eh, det kommer att förbli i den utvecklingsriktningen inom överskådlig tid helt enkelt. Vi håller på att utvecklas. Människan håller på att bli mer medvetet medveten och det i sin tur kommer att resa andra krav från människor som individer på det samhälle de lever i och därför kommer det bli paradigmskiften nu. Och... Eh, att hantera de här som har varit först på plats då eller så att säga de som har monopol på informationshanteringen i grund och botten så är det ju den som kontrollerar telekominfrastrukturen som står för den delen. Men eh, de som får klä skott för de här förehavandena är företrädesvis då de stora internetplattformarna eller teknikjättarna som man säger, det vill säga Google och så vidare. Facebook och Twitter och det här. Twitter har naturligtvis vi utsatta för hackning och därigenom så kommer frågan upp huruvida det egentligen är rimligt att man har ett sånt här starkt monopol där man kan utsätta medborgarna eller hantera så att säga känslig information hos medborgarna på det sättet som man gör. Det är alltså inte rimligt kommer man komma fram till och om det inte så att säga Twitter anpassar sig till vad som är gällande verklighet så kommer lagstiftning att tillföras som gör att Twitter kommer att få byta riktning helt enkelt. Detsamma gäller givetvis för de andra och den här historien håller på att ta slut i den del som har varit. Och det är naturligtvis så att nu står vi inför riktigt stor dramatik i vad som kommer. Den här helgen är till exempel ingen bra helg för Arsenalsgatan, det är alldeles tvärsäkert. och eh, Många stora delar av samhället i övrigt, det som har varit socialpsykologiska fundament, är nu i kraftig gungning. Vi ser hur monarkierna till exempel England, och Spanien och för all del i Sverige har klara problem med sin trovärdighet. Och framförallt sin uppskattning hos befolkningen. Man kan konstatera att det här har ju varit en ren kuliss som så mycket annat har varit. Och det har egentligen ingen annan funktion än att hålla folk upptagna med bröd och skådespel, alltså hålla människors fokus borta från de frågor som egentligen spelar någon roll för Fram, deras framtid och den kommande utvecklingen. Det är det syfte som monarkin har haft och det kan man väl säga inte är sådär supersmickrande. Och, eh, senast på båten här nu har vi då den gamle Juan Carlos i Spanien som har varit en riktig vivör, alltså en levnadsglad typ alltså. Och, eh, ja, han har väl inte haft en sån där superstort eller utgjort något superstort moraliskt föredöme direkt, kan man väl kanske säga om man vill vara lite snäll. Men många spanjorer genom åren förr har väl blivit glada då ändå, då. så det har kunnat bestå. Och eh, det ser numera ut som det är lite halvdassigt på den fronten. När det gäller Spanien så är det naturligtvis så att det är redan för länge sedan så... så att, eh, Före Riksdaler Bank och satte vår regimen Franco, skulle man väl kunna lite elakt säga. Så skrev Karl Gerhard och det var väldigt länge sedan. Så det här har så att säga varit i säck innan det kom i påse, även där. Precis som med den svenska borgarkungen och så vidare då. Det här är rent teater och ingenting annat. Syftet har varit detsamma hela vägen. Och eh, vi kan väl också säga när eh, det har gått så långt som att Christopher Stil ville göra gällande att han absolut inte hade något syfte med den här stildossen att den skulle så att säga, publiceras och bli offentlig. Ja, då kan man säga, när han får löpa i skammens rännarbanor på det sättet, då är det inte så mycket kvar med det här överhuvudtaget. Och givetvis trummar då svenska medier på i riktningen av att det går urdåligt för Donald Trump och han kommer mer eller mindre gå självmord av den stora sorg som han upplever. Eller det är så löjligt så det är inte klokt alltså. Det som kommer att hända är att mer och mer av det här kommer rullas upp och mer och mer kommer det att framgå vem som har gjort vad och varför och det i sin tur kommer att leda till stora förändringar. Det finns inga möjligheter att det här ska bli någonting annat. Det är så att säga alldeles förklart. vad det lutar åt för håll. Och det man kanske skulle kunna tänka sig är lite intressant just nu, det är att Donald Trump flyttar över marinkårssoldater till Norge. Norge har som bekant så att säga, tagit en ställning för sin egen självständighet och eh, att, så att säga, Norge var svenskt innan 1905. Det vet ju de flesta när unionsupplösning där ska man tänka på. Och eh, hade då att rätta sig efter vad svensk lagstiftning och svensk vilja gjorde gällande. Och då kan man säga så här att när eh, Oscar II fick rädda Enskilda Banken på 1870-talet och han öppen, öppet säger hur det här egentligen gick till. Han, fick helt, han blev tillsagd att göra det helt enkelt. Ja, då kanske man ska tänka sig för två gånger innan man drar för snabba slutsatser om vad det är man ser för någonting egentligen. Jag vet att det här är lite komplicerat och eh, jag vill samtidigt säga att ni är otroligt bra och duktiga och det är en ren fröjd att se utvecklingen i kommentarsfälten. Hur mycket bättre det går från gång till gång. Det är en jättefin utveckling och ni är jätteduktiga på att dela de här klippen och se till att människor tittar på vår Youtube-kanal och prenumererar på Youtube-kanalen. Och ni är jätteduktiga och snälla som stöder så mycket som ni gör på Patreon och på Swish. Vi är jättetacksamma och fortsätt gärna göra det och följ dessutom karlnorberg.se, alltså Palantirbloggen, för att se vad, det här, vad de här fördjupningarna är. Där finns ju sammanställningar hela tiden och så kan ni söka på olika ämnen då. Det är bra om ni gör det för nu kommer, så att säga, det här att dra ihop sig och ju mer ni får till er desto bättre blir ni på att förklara för er omgivning hur det här ser ut och desto bättre blir de på att förklara för sin omgivning hur det här ser ut och varför det som sker egentligen händer. Och eh, det är bara genom en upplyst och medveten befolkning som vi kan komma framåt och befolkningen kan bara eh, ja, utvecklas om individen utvecklas. Det har jag sagt några gånger också men jag tar det i alla fall så jag har jag sagt det igen. Och, eh, när det gäller Kina då så kan vi ju konstatera det, det här är ju en stor teater med handelskrig. Det ser vi nu hur det här accentueras i form av Erikssons situation. Det är ju inte så att Mike Pompeo är totalt omedveten om att eh, Eriksson har samägande i bolag med den kinesiska staten och samtidigt kallar han Huawei för ett nationellt säkerhetshot och Ericsson för ett nationellt säkerhetsintresse. Det här är liksom, det, det är teater big time om vi säger så. Och dessutom har Investor ABB i Kina som svarar för den kinesiska kraftförsörjningen är den kinesiska kraftförsörjning som i sin tur har sin data lagrad i Huaweis målverksamhet målmer i Kina. Det kan man väl säga är lite konstigt ändå, att ingen har sagt till något om det. Att svenska politiker skulle säga ett skit om de här sakerna, det kan vi bara glömma. Det kommer helt enkelt inte att hända. Och av ja, förklarliga skäl så är det av samma skäl som Oscar andra. tyckte att han med viss ostension insatt en summa från eget kapital då på banken. Ja, Alltså han var yvig och ja, lät verkligen visa att han gjorde det och det gjorde effekt. och fick förtro folk förtroendet för, för förtroende för banken då, i och med att kungen som var så fin och duktig gjorde så där. Och där är vi tillbaka till det här. Vad egentligen fyller den här monarkin för syfte? Och på den tiden var det till exempel ett sådant syfte. Så det här går igen hela tiden. Och vid den här tiden då så det är många saker som kopplar tillbaka just till den här, ja, de här 200 åren av fred har ju verkligen varit något speciellt, precis som vi tog upp förra gången. Alltså. Och man kan säga att när, när Ann Linde då, eller Anna Linde, ambassadören i Kina, blir frikänd, och, då skyller åklageriet på att, det är gammal lagstiftning, det här är ju sedan ja, mitten på 1800-talet helt enkelt. Ja, det var samma tid, noga räknat, som Sverige skrev opiumavtal. Med Kina. Och det är ingen tillfällighet, det kan jag garantera att det inte är. Och det är dessutom samma tid som politiska ismer börjar dyka upp. Ideologier, alltså ologiska grejer, idéer om ologiska grejer, kort sagt alltså. Verkligen för det är vad det är. Och som av en händelse så kom Karl Marx alltså på det här med det att religion var ett opium för folket. Var ja, inte det så passande ungefär när det här dök upp med marxismen och kommunismen som sedan hamnade i Kina? Och eh, det är klart, man kan ju tro att allt sånt här bara blev så, att det inte fanns någon som helst planering i det här eller bakom det här, och utvecklingen. men det fanns det och det har jag sagt rätt många gånger också att man kan beskylla den här typen, den här djupa staten-entiteten och de som så att sitter i styrningen för den, eller ledningen för den för många saker, men kortsiktig planering det är inte en av de sakerna, Alltså inte alls. Människor har naturligtvis fått sig till livs en version som jag gällande då att man, man, den politiska framtiden är maximalt fyra år lång, då, för, för sen kommer ett val. Men, men nu är det ju så att den här planeringen som man håller sig med inom den djupa staten är kanske hundra år lång eller så. Ja, och Det innebär ju per definition då funktionsmässigt att man, man räknar ju med svängningarna inom den politiska teatern. Det säger ju sig själv att man gör det. Så då spelar det alltså ingen roll vad människor röstar på. Det är någonting man kalkylerar med. Det är alltså inom ramen för ett system som inte går att påverka via de här valen. Och det har det varit så alltid. Det har aldrig varit på något annat sätt, någonsin. Ingen chans. Och eh, där står vi nu helt enkelt och eh, det ser ju lite halvlustigt ut. Naturligtvis kommer många av de här människorna inom den djupa staten, i alla fall på de lite lägre nivåerna och de som bedömer att de har en chans att så att säga komma undan det här utan att, så att säga, få nacken berörd eller om man, hur man nu ska uttrycka det. Är bok, ja, är billigt i alla fall. Och eh, Det kan man väl säga så här att när Apple-grundaren stämmer YouTube angående den här kryptobluffen, alltså YouTube har Twitter också då, då kan man väl i någon mån säga så här att alla tänker inte offra sig eller följa skeppen ner till botten. Det är ju så att egennyttiga människor är vad de är. Va? och de tänker på att rädda sitt skinn innan de tänker på någonting annat. Vi kan konstatera att Sverige som vanligt visar framfötterna i olika sammanhang. När det börjar skådas under mattruggen och eh, den irakiska <laughs> försvarsministern, en följetong som vi beskrev rätt ingående då när den begav sig förra gången, han hade blivit lite Ja, han hade fått lite vidlyftiga bidrag i alla fall. Men det visar sig ju sedermera då att det där la ju den svenska staten ner såklart, givetvis. Och han var hjärtligt välkommen hem till Sverige igen när den djupa staten håller på att tappa greppet om situationen nere i Irak. Vi har fortfarande många människor ibland oss som har idéer om att det här handlar om länders situation då, eller väl och ve. I och styrt av politiker och ur perspektivet av att den djupa staten kanske planerar i, eller ur ett perspektiv så kan man ju tycka att det kan vara lite fånigt att tro det. Och, och det är faktiskt riktigt fånigt att tro det. Det är, det är inte alls så det går till alltså, utan det är fortfarande så att för att den djupa staten ska ha den här kontrollen över olika länder, så krävs alltså en rätt omfattande och djup infiltration i respektive lands statsförvaltning. Det är bara så och, och inte på något annat sätt. Och har man haft så här god tid på sig att hålla på, alltså människan, och särskilt och längre bak i tiden, då var den inte svårare att korrumpera, det var lättare då när informationen inte rörde sig lika hastigt och lätt på horisontalplanet, på så att säga, den vanliga människans nivå. Då var det ju mycket, mycket lättare att vara korrumperad utan att åka fast. och Det är det vi ser sviterna av nu när information, riktningen har bytt från att vara i huvudsak vertikal, uppifrån och nedstyrd alltså, till att bli mer horisontell. Det innebär att vi blir medvetna om vad som händer på andra ställen. Vi har idag möjligheter att vara medvetna om vad som händer i Mellanöstern på ett sätt som inte fanns en chans, det var inte i närheten av det för kanske bara 30-40 år sedan. Inte en chans var det. Och Innan internet kom och sen så gjorde plattformarna det också, att den satte människor i kontakt med varandra och det i sin tur växte till sig till någonting som den djupa staten nu har klara problem att hantera och aldrig kommer få bukt med. Så vi kan väl säga så här, att den svenska rollen genom historien med sin Stockholmsbyråkrati som är utspridd över hela världen, den kommer att eh, gå till historien kort sagt. Och Sverige kommer bli känt för att ha bedrivit verksamhet som var allt annat än förenlig med att vara ett moraliskt föredöme. Det är mycket enkelt att konstatera faktiskt nu. Och eh, omvärlden sluter sig alltså samman. Vi kan konstatera att eh, Sanktionshysterin som Donald Trump bedriver, den är koordinerad med en rad andra länder och man bygger gasledningar, energiförsörjning naturligtvis och ser till att andra länder har sin energiförsörjning säkrad. Det här görs då av Ryssland företrädesvis och man till exempel drar då den här Turkstream och nu är Bulgarien med på tåget här också då öppet och naturligtvis blir då Bulgarien så att säga utmålat i ja, västerländska ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedier som någonting väldigt fruktansvärt och det är väldigt dåligt i Bulgarien. Serbien är ett annat land som är väldigt, väldigt dåligt då naturligtvis för de är också med på det tåget. Vi här i Sverige har naturligtvis lite svårt att säga någonting just nu. Det är lätt att när en svensk politiker öppnar käften så är det lätt för någon motståndare att säga Panda Electronics eller ABB Kina Huawei. Ja, och då blir det svårt. Då har Wallmark och Åsbrink inte så mycket att säga i argument i sak. Utan det blir bara svårigheter det med allting. Och eh, sen har vi då de här andra delarna då, hur det här spelet politiskt och korruptionsmässigt har gått till. Och då kommer vi in på de här härvorna då. då. Nexium och eh, Maxwell-härvan eller Epstein-härvan. Och eh, då ska vi ta det först som sist att det här handlar alltså ä, om att exploatera socialt högprofilerade människors svagheter. Att ha hållhakar på dem. Och eh, Det är ju så att i sådana fall, om man håller på med sånt, då krävs det ju alltså att hålla dem korrumperade. Då krävs det ju så att säga ganska stora insatser. Då krävs det statsmakters inblandning. Underrättelsetjänster företrädesvis då. Och eh, man kan väl Kanske säga så här att det vore ju väldigt, väldigt märkligt om inte CIA och FBI kände till vad Bill Clinton har hållit på med. Om han nu har hållit på med det alltså. Och skulle det visa sig att det är så, det vill säga att han har gjort sig till en möjlig måltavla för utpressning. Då måste man ju faktiskt ställa sig frågan, vad i helvete har de pysslat med på underrättelsetjänstsidan? För trots allt är det ju så här att säkerhetstjänsterna, och i, de här fallet då, i, de här, i det här fallet då, CIA och FBI, de har ju till uppgift att se till så att säga, det bästa för amerikansk, amerikanskt vidkommande. Och det innebär ju till exempel inte att tillåta att presidenten sätter sig i en situation där han kan bli utsatt för utpressning. Sen kan han vilja vad han vill. Alltså, det är lite samma sak med Olof Palme där. Alltså, det är vad det är. En underrättelsetjänst eller en säkerhetstjänst är vad den är. Och den har sin uppgift och den är vad den är. Och det där, alltså, många av de här sakerna kan egentligen, som har hänt kan egentligen inte hända. Utan bara den här krystade förklaringen till varför det ändå kunde hända, fast det inte kunde hända. Ja, Det blir lite som i Danielsson fast det handlar inte om kärnkraft den här gången. Även om det i grund och botten är samma intressen bakom. Så kan man väl säga att det är en talande så att säga, metafor för vad det, här, vad det här är för någonting. Och, eh, det här är viktigt att förstå att de här pedofilhärvorna, det är, i alla fall i de här högprofilerade casen, det är någonting som syftar till att dra fram annat hela tiden. Man, man kan ju säga så här att om man så att säga, åtalar de här pedofilerna rakt av i ett brottmål, då, då innebär ju det konsekvensmässigt, då, eller möjligen konsekvensmässigt, att man lagför vederbörande för ja, en sexuell förbrytelse av någon form, då, ett sex, sexbrott. Och, eh, det i sin tur blir en påföljd. Men blir alltså själva arrangemanget kring varför den här situationen uppkom och att det här har satts i system dessutom. Det kommer ju liksom aldrig upp i åtalsform i den delen. Då stänger man, så att säga, den möjligheten. Så att Epstein försvann, det får man nog se som en väldigt tur, för då kan man ju så att säga, ja, då kan man så att säga åtala Maxwell för bordellmameri då, då, eller vad vi ska kalla det för då, koppleri eller motsvarande. Ja, och det i sin tur är ju naturligtvis långt mycket mer gynnsamt om man vill komma åt den djupa staten. Eftersom det är där de här så att säga, påtryckningarna för sig går. och Då får man ju så att säga vidare då titta på, vad har de här människorna som blivit utsatta för de här påtryckningarna eller utpressningarna, vad har de egentligen pysslat med i tid och rum? Alltså både alltså, sekventiellt och parallellt. Vilka förlopp kan de tänkas ha varit inblandade i? Vilka åtgärder kan de ha så att säga, vidtagit? i samband med det här. Det är som styrfunktioner alltså, så att alla håller sig på rätt kurs. Och Sen naturligtvis finns det här på lägre nivåer också, och, men, men om, om man kollar på sådana här högprofilcase då, som om man tar att det är presidenter och statschefer inblandade och miljardärer och så vidare, så då, då är det liksom en lite annan nivå. Då är inte det för så säga, kreti och pleti och vara inblandad i för det, så att säga, då, då blir ju så där, läckrisken blir ju mycket, mycket större då och det, det går ju inte först Det kommer alltså inga så säga, bondpedofiler om vi kallar det för det då och, och, och inte, inte Epsteins ö. Och, och det är liksom inte frågan om masskommunikation där. Flygplanen går ganska tomma, det är ett få, fåtal människor som flyger. Det, det är liksom bevakat så det räcker för det ska kunna hållas på det här viset. Ja, och eh, men Däremot kan man ju fråga sig vilken typ av moral en människa, eller vilken så att säga, moralisk kompass en människa har som ändå hänger i då, i den här typen av verksamhet. Det är ju nästan så man undrar om inte det där är någonting som borde vara inlåst av andra skäl då. och eh, Vi kan som sagt konstatera att den svenska, före detta kinesiska ambassadören har blivit friad och man så att säga skyller då på att den här, så här ja, lagstiftningen är gammal från kolonialväldestiden helt enkelt. Och ja, det var ju som den var liksom. Som sagt, det var samma intressen som låg bakom den lagstiftningen som så här, sköt, skötte kolonialväldeshanteringen. Och det var privata intressen helt enkelt. Och det här går ju vidare framåt då naturligtvis. Ja, bland de som blev mer utmärkande i de sammanhangen är advokatfirman Sullivan Gromwell i USA och med advokaterna och John Foster och Alan Dall som sedermera blev tillkom infrastrukturellt beroende genom sina poster som utrikesminister och CIA-chef. de kände naturligtvis till det här. Sullivan Cromwell hade givetvis informationsfördel i allt och företog sig redan från början i det här. Och det här går ju längre bak än så naturligtvis. Det var lite sarkastiskt uttryckt helt enkelt. Och eh, jag vill påstå att eh, de här sakerna, det är någonting som omvärlden är medvetna om till en icke ringa del. De kan de här delarna, de har bara lilla detaljer med, som de nu helt plötsligt har förstått är så väldigt, väldigt viktigt, det här med telefonerna och att den som styr telekominfrastrukturen, ja, styr hela det centrala nervsystemet för ett land. Men det kan man ju säga, så det var redan 1972 som hade fattade det. Men, men om man säger så här, och det är allting, precis allting som Mike Pompeo säger. Och eh, det är naturligtvis inte så där jättetillrådligt att har det på det viset om man ska se till sitt eget lands väl och ve. Och det ska man väl göra om man är folkvald. Om nu länderna ska vara någon form av självstyrande eller ha någon form av självstyre åtminstone. Och, eh, det här vet jag att ni förstår mycket, mycket bättre för varje gång. Och eh, som sagt, vi kan konstatera att det är jätteimponerande att se den svenska politiska adeln ta upp Panda Electronics och ABBs verksamhet i Kina som kommer upp ändå nu. Och när man skriver lite näsvist på Wallmarks sida då att, ja, att det är verkligen imponerande att se hur de duckar för det här. Då blir det inget svar. Då blir de svaret skyldigt. helt enkelt. Och ja, det är väl ungefär vad det är. Det gäller Boris Johnson naturligtvis som Donald Trump. Att eh, man kan inte förändra den här typen av system. Om man inte har någon idé om hur det ser ut. Då vet man inte vad man ska förändra. Vet man inte hur någonting ser ut inuti så då är det jättesvårt att förändra det. Självklart. Man måste ha varit inuti det på, en eller, på ett eller annat sätt. Och ha sett hur det ser ut och fungerar. Man måste veta liksom att i diplomatsammanhang fungerar saker så här. Till exempel. Det måste man veta. Man måste veta liksom att när det gäller försvarsuppgörelser eller försvarspolitik eller så att säga, verksamheten i försvarsdepartementet, då måste man veta att det fungerar på ett eller annat sätt. Man, vet är, man måste veta till exempel att utredningsdirektiv, det är någonting som är en, det är en order helt enkelt. Så här vill någon ha det. Det ska bli det här resultatet punkt liksom och så vidare. Och Man måste ha sådana här pusselbitar för att kunna förstå från början. alltså. Sen om någon har förstått det sen och börjat berätta, det, då är det ju liksom, är det lite lättare kanske. Men, men från början måste det finnas människor som ändå har en insikt om hur det här fungerar på insidan. Det kan man också säga i det här läget att de människor som inte har blivit utsatta ordentligt för så att säga, ja, effekterna på den djupa staten ja, och fått det tillbaka så att säga. De har inte gjort någon storartad insats helt enkelt. Det är bara så. Det, det, de ger igen det första som händer. Det, det börjar med någonting ja, så att säga, ja, på personlig och privat nivå. Hur säkert som helst. Och det fortsätter med offentlig smutskastning och så vidare för att karaktärsmörda individen i frågan. Utan att för den skull tråka ut er med ja, historia i det här. Men den, den historien har faktiskt stått på bloggen under ja, sen 2008 ungefär, så högst upp också. Så, <coughs> det är ingen stor hemlighet om jag uttrycker mig så lite försynt då kan jag säga. Det var falsk ödmjukhet. Ja. Och eh, som en konsekvens då, när fördjupa staten då, när vi tittar på den här frågan med Glenn Maxwell så kan vi återigen konstatera att eh, det har ju varit, eller varit en eh, rättgång tidigare med, mot Epstein som så att säga gick lite sådär för dem. Ja förorättade skulle man kunna säga. Det blev lite uppgörelse och sånt men det var inga, inga stora grejer. Men det blev en massa handlingar hemligstämplade och det kan man ju säga så här att de hemligstämplade delarna i så mått och det är ju helt garanterat saker som inte berör så att säga, själva övergreppet mot olika individer i de här, alltså de förorättade individerna som har blivit lidande, skadelidande. Det är sånt som man har bedömt som ovidkommande här. Men för att komma till rätta med så att säga, situationen i stort och den så att säga, utpressningsverksamhet som bedrivs så har man nu beslutat att släppa på delar, i vart fall delar av info, den information som fanns i den tidigare rättegången mot Epstein då, som gäller då Glenn Maxwell. Och eh, det kan man väl säga så här, det är ett steg i rätt riktning. Och problemet med det här hela tiden, det är, alltså den allmänna otåligheten, det är så att människor kräver liksom huvuden på fat på en gång. Men så att säga, utan att så, ha rättslig bäring på verkligheten så blir det bara en björntjänst i slut. Alltså, det innebär att det här kommer, de här grejerna kommer att ha varit utsatta för en rättslig prövning och blivit ogiltigförklarade. Och det är ingen bra väg att gå. Utan här måste man gå rätt från början nu och då måste man ta lagom stora steg och veta var man sätter fötterna. Och man måste göra det i takt med den utveckling som sker i omvärlden och vilket allmänt medvetande som finns i omvärlden för opinionsbildningen. För att den ska vara effektiv helt enkelt. Och eh, vi har... En växande konfliktzon, vidare, eller en växande konflikt eller vad vi ska kalla det för. Så här, befolkningsmässigt med våra grannländer och det är väl kanske inte sådär helt otroligt konstigt. Och eh, Tegnell han är ju av gammal god familj när det gäller sådana här saker och ja, släkten i Stay Behind-rörelsen. Det vill säga det som numera är egentligen den historiska öppna djupa staten som inte alls är så hemlig längre. Den som satt i Tulehuset då alltså. Och eh, att han så att säga springer politiska ärenden det är väl ändå kanske Ja. i alla fall det här årets understatement. Så kan vi säga. Och eh, ja, det är väl så att de andra länderna har tvingats till att upptäcka, om de inte har gjort det ändå, att den egna självständigheten är en ren bluff och de är väl kanske inte sådär våldsamt intresserade av att stå med ansvaret för att inte ha försökt göra någonting åt den saken överhuvudtaget inför sin egen befolkning, då, eller sina egna befolkningar. Och därför så får vi den här situationen som vi nu befinner oss i. Och eh, vi kan ju konstatera att eh, Helt plötsligt så ringer, ringer Vladimir Putin och Donald Trump till varandra och ja, be, ja, diskuterar vapenbegränsningar bland annat och så vidare. Och det här med att de helt plötsligt har en kommunikation just i det här läget. Det kan nog folk ta som intäkt för att det koordineras nu alltmer öppet vad det här egentligen är som händer och vad det är som ska ske. Det här är naturligtvis en Minst lika långsiktig planering som ligger bakom den tidigare som den djupa staten har haft. Och, så att säga, men brytpunkten kommer då in när så att säga, informationsrörlighetsriktningen förändrats. Där någonstans kommer det här att få ett helt annat utvecklingsförlopp än det tänkta för den djupa statens vidkommande. Vi kan konstatera att Nigel Farage kommer in på banan igen. Han är ganska så bra bekant med Donald Trump och han tänker då hjälpa till med Vesuvio. Och i Vesuvio det finns så mycket sump, det kan väl inte bara vara en slump, skrev Karl Gerhard. Och som sagt, Ericsson har funnits där sedan 100 ja, år. Kan vi säga. Allt som har hänt i modern tid har gått via telefoner i Italien som har kontrollerats av Ericsson. Och det är väl inte så mycket mer att säga om den saken när det gäller Hollywood och brödraskådespelsindustrin och så är det en lustig anekdot att eh, det är, kommer fram att Christian Bales första eh, Hollywood-skådis var i en Astrid Lindgren-film. Och eh, det är ju lite komiskt så här för, för ungefär hundra år sedan så fanns den här Oliver Karlsson, eller med arbetsnamnet Tucker Karlsson, som eh, pysslar med just infiltrationen och den politiska inriktningen av Hollywoods verksamhet. Alltså hur opinionsbildningen skulle ske rent politiskt för att gynna den djupa statens förhavanden. Det här är alltså inga som helst nyheter. Det har hållit på hur länge som helst. Och det bästa av allting, det är faktiskt helt open source. Det är bara att googla. Och det handlar om att vara tillräckligt bildad bara för att kunna se det här. Vad det är för bild man ser. Har man, är man för obildad så kommer man inte se någon bild helt enkelt. Vidare så har man ju naturligtvis på med läkemedelsindustrin och man håller på med livsmedelsindustrin och vi kan konstatera att miljöåverkan eller miljöpåverkan på människor har lett till en situation som är mer gynnsam för den djupa staten för att styra människor än vad den var för, eller för länge sedan. Då, inte alls, men också i närtid bakåt. Så utvecklingen går till det sämre i den delen och det kan vi nog inte tro tyvärr, att det är av en tillfällighet utan det är naturligtvis ett syfte bakom det också. Som vanligt och ja, en anekdot i det här kan man säga att man skrev för tio år sedan, att, eller ännu längre då, att det, ja, de, förgiftar oss med maten och medicinerar sönder oss med mediciner som gör oss sjuka och så vidare. Och så vidare. Då, då vart det livet alltså. Helvete var folk tyckte man tog i. Men men, nu är vi där i alla fall och ja, allt blir rätt. Och naturligtvis när Kina får på sig att de ska stänga sin det sitt konsulat i Houston. Ja, och då kan vi ju i alla fall lätt konstatera att Houston är Houston. Det finns ju symbolvärde i det där med ja, ja, heter han? Kennedy och så i Texas. Då kan vi ju också tänka så här när Pompeo säger så här att det här det har stulit, det här har utgjort något slags nav då för kinesiskt industrispionage. Och då kan vi dra oss till minnes då, hur var det här med när man från Investors sida åkte ner och hämtade labbutrustning i Kina så är lite hur som helst. Och Det här gick bra då därför man hade kontakter inom eh, kinesisk forskning. Och eh, Då kan vi också konstatera att Mike Pompeo nu säger att den här, de här, ja, så att säga. I Immaterialrättsbrotten, som man, man har stulit intellectual property, alltså intellektuell egendom. Man har stulit tankegods helt enkelt. Patenterat tankegods. Ja. Det är ju någonting som har skett med hjälp av då agenter som är forskare. Då. Mm. Och Någonstans kan man väl tänka sig att det kan finnas sådana agenter på fler håll. Liksom. Typ i Kina eller sådär. Kanske. Skulle kunna göra det. Och naturligtvis är det så. Naturligtvis är det så. Det är inte på något annat vis. Och det i sin tur säger väl att nu, ja, det blir saneringsåtgärder. Så det är egentligen när de stänger det så att säga, kinesiska konsulatet i Houston så är det någonting som gynnar Kina främst. Helt enkelt. Kina tjänar ju liksom ingenting på den här verksamheten som Ericsson bedriver i Kina. Så är det också. Och När, när Mike Pompeo säger så här att, nej men de har brutit försörjningskedjor eller produktionskedjor, de använder olika, men det är, i, i, inom någon mån så är det samma sak i alla fall. Det här med produktions och försörjningskedjor. De har brutit dem och flyttat arbetena till Kina då och där blir det någon form av slav verksamhet i princip. I, i det här då. Och, och då behöver man inte vara så där kärnfysiker för att räkna. Men det, nu var det nu nyss här med den här fabriken, alltså Erikssons främsta fabrik liksom. Och, hur var det med den då? Där är det inte sådana förhållanden eller? Nej, nej Och, och det, är, det är ju det här liksom att det går liksom hela tiden igen. Det är liksom samma. Det är samma modus operandi. Och Det här mönstret är inte svårt att upptäcka. Och är det så att man har svårt att upptäcka då kan man som sagt alltid ta till det här med att se om det möjligtvis kan finnas liknande bakomliggande intressen i olika saker nu som sker. Och nu är det väldigt tydligt vad det här är för någonting. Och eh, det kommer alltså bli saneringsåtgärder för både Kina och USA i det här. Och därmed kommer Sverige att bli drabbad. Men Sverige kan ju inte säga så mycket. I det här Eftersom ja, det är för stort och för etablerat i Kina. För att hålla på gap. om det där nu att vi ska göra sanktioner mot Kina. När den fabriken står för 50 av Erikssons 5G-produktion. Det går ju inte för sig helt enkelt. Och eh, man kan väl tänka sig så här att eh, spelet som sker i det politiska rummet. Det blir ju så att säga mera dramatiskt i, längre ut och kärnan är tvungen att hålla käften helt enkelt och prata om eh, ja, lokala flygplatser i Sverige eller några andra helt ovidkommande grejer. EU-frågor till exempel eller sånt där som eh, egentligen bara trams. Men eh, vi kan väl säga så här att det är ganska intressant att se när AOC då och Cortez där i USA blir häcklad av en republikan. Och, ja, han använder rätt så säg ovordat ovårdat språk till henne. Och hon tar naturligtvis genast upp bollen och ja, beskriver situationen som att där ser vi var den vita medelålders mannen egentligen är för någon typ, liksom, som en kvinnoförtryckande är jävel helt enkelt. Ja. Och eh, ja, nu är det lite lustig teater på det viset alltså. och det, det får vi inte se här utan här, här skriker man i ögon att vi måste hålla vårdad ton då. Det är viktigt nu, för nu börjar man i inom svensk politik förstå att eh, ja, det kommer att blåsa rätt snålt inom kort, helt enkelt. och eh, det kommer fram då, man lyfter fram då den här institutionaliserade korruptionen i USA samtidigt och konstaterar då att det finns en före detta kongressledamot som har mutat en demokratisk domare som har riggat en massa val då då och hur mycket han har fått betalt för att fuska med valresultat och ja, så och, och Då kan man ju säga så här, det här Stockholmssyndromet då som kommer från Stockholm och den moderna byråkratins Fader Axel Oxenstierna. <laughs> <Ja. skratt> Ser den ut så i USA, då kan den se ut lite så här i Sverige minsann. Då finns det utrymme. Och det kommer inte bli någon besviken på hur ruttet det är. Det tror jag de flesta börjar se och eh, man har ju naturligtvis börjat plocka ner skylten då för det här rättssystemet ordentligt, även från svenska medier och förklara dagligdags hur eh, ja, egentligen inte så där jättebra det här systemet är. Men eller som juristerna sa gällande Kina-ambassadören Anna Linde eller före detta. Att ja, de här lagarna är sedan ja, mitten av 1800-talet. Mm. Ja, det är ju det. Och det innebär att om de gynnade då vissa enskilda parter på den tiden så är det väl inte så mycket som har ändrats i så fall. Va? Nej. Nej, så är det. Och eh, vi får väl se tiden an och hoppas på att eh, inte omvärlden blir allt för jävlig i så mått då. När man från Kinas sida sen stänger eller så att säga beordrar USA att stänga ett konsulat, då, så att säga en symmetrisk åtgärd, motåtgärd, då då kan vi vara helt säkra på att eh, ja den, det konsulatet innehåller en och annan människa av tvivelaktig moralisk karaktär. Det är naturligtvis, det här är pinpointat. Underrättelsetjänsterna i USA har naturligtvis vidtalat kinesiska statsförvaltningen vad det är för några som håller på med vad. Men samtidigt måste det här då spelas upp utåt så att det inte bara ser ut som kalanka Anka alltihopa. Men helt säkert är att det pågår så att säga rensningar åt båda håll. Det här kommer inte utmynna i något annat egentligen. Det kommer rensas på helt enkelt. Donald Trump sa häromdagen att de närmsta 90 120 dagarna kommer bli den största rensningen av träsket som någonsin har funnits överhuvudtaget. Och så är det naturligtvis och de här delarna vi ser nu med de här konsulaten det är så att säga delar av den helheten. och eh, det är väl så att Mike Pompeo, han är utrikesminister och han kallar alltså Houston-historien för ett nav för spioneri och stöld av immateriell egendom. Immaterialrätten och patenten är naturligtvis något som är fruktansvärt bra för konkurrensen eller kanske inte alls då. Och redan där så borde man ju så att säga, undra hur det här egentligen kommer så Det är ju tvärt emot. helt enkelt. Det borde väl vara så att ja, man får väl uppfinna det där och sen släpper man ut och får man finna sig i att den blir plagierad. Då. Och då vill det väl till att man har mer att komma med om man vill fortsätta att sälja sina grejer och förbättra då i så fall och så vidare och så vidare. Men så är det alltså inte tänkt att det ska vara. Utan det är tänkt så att det ska tjänas så mycket som möjligt för enskild part. Det är vad som är tänkt. Och... Givetvis och det går det inte att säga så rakt ut öppet ännu. De flesta är alldeles för egostyrda för att det ska lyckas med någon opinionsbildning i positiv riktning. Så man får ta det i delar så att säga till folk hinner tänka efter och förstå rent logiskt att det här är kanske inte sådär jättebra för samhället i stort. Och eh, samma sak då med det här älskade kommunistargumentet då som kommer i tid, jävlar och otid. Alltså. Eh, I Sverige hade vi då den här sagan om 200-åringen som försvann ut genom fönstret. Då då, och han träffade då naturligtvis Mao innan den långa marschen där då. Och eh, ja, om nu Sverige var så verksamt i Asien efter andra världskriget. Finns det då ingen möjlighet att vi fortfarande var, så här, vi skrev ju trots allt nya avtal så sent som 1907 med Kina. För, och, så här, det som förlängde, det vi, August och äh, Oscar Wallenberg skrev nytt avtal med Kina som ersatte då, så här, det här OP-avtalet från 48. Och eh, det var mycket gynnsamt då för Sverige naturligtvis. man var inte lika mycket snack om opium. Och, och som sagt, det var Marx som kom på att det var religionen som var opium för folket då i de här sammanhangen. Och så blev det då kommunism i Kina då. Ja, vad, vad ska man säga? Det, det är liksom lite halvtradigt sådär. Och eh, ja, det är väl inte utan att man får intrycket av den som skrev då den här 200-åringen eller 100-åringen då. Men 200-åringen säger vi. Som försvann, ja, vi, vi kan väl säga så här att det känns lite som att det ligger i farans riktning för att vederbörande hade lite bättre koll på verkligheten som har varit än vad man faktiskt ger sken av. Helt enkelt. Och eh, som sagt, Huawei är numera öppet, ett eh, fientligt företag, i nationellt säkerhetshot och eh, man har vidtagit åtgärder därmed, säger alltså Mike Pompeo. Och man får väl ta honom på orden i så motto. Det är inget som han skojar om på det sättet i alla fall inte då. Utan han vet hur situationen i Kina ser ut. Han vet att den är rutten. Han vet att det finns inblandning från det ena eller andra hållet. Och att Huawei är startat för något annat skäl än att komma åt Ericsson. Det kan vi nog helt enkelt glömma. Det måste nästan vara på så vis. I alla fall så kommer konsekvenserna av den här situationen att som jag har sagt bli att Ericsson kommer att styckas upp i delar. Den verksamhet som pågår nu med den dominans och styrning av olika länders nation, eller, ja, centrala, nationella centrala nervsystem det kommer inte att kunna fortgå. Alltså, det är ju ingen som vill ha det på det viset som är medveten om att det är så. Det är helt enkelt bara att glömma. Och vad svenska politiker har att säga i den saken, det vet vi ju inte. Vi får ju liksom inte några, ja det blir inga argument i de riktningarna överhuvudtaget. Det är inga frågor som existerar whatsoever. Vad som existerar för en svensk är ju naturligtvis den egna på blomboken hjärtat alltså. Och såklart så kommer det en svenska som är högchef i FN som har varit korrumperad från dag ett naturligtvis med Tryggve Och eh, det är bara att googla och sen när det finns det, det är bara att följa upp hela tiden så det mönstret går igen och det, han är liksom inte... Nej, det är bara så. Och eh, det, är det är svårt att dra allting men alltså han, han visste att det var ett strategiskt lås med Israel och så vidare och så vidare och så vidare. Och så vidare. Mm. Hur som helst. FN har naturligtvis varit korrumperat hela tiden och det är därför all den här korruptionen dyker upp. För det har varit korrumperat, inte av något annat skäl. Och ja, höga svenskar tycker naturligtvis att basinkomst är bästa vapnet mot coronakrisen. Det är naturligtvis det som är allra bäst, okej? Okay? Men nu är det ju så här att när man säger det så menar man att rädda bankernas balansräkningar. Och det är därför att bankerna är den huvudsakliga skaparen och operatören av betalningsmedel på planeten. Och det vet FN mycket väl såklart. Ingenting annat. Det är bara så. Det håller liv i det här systemet ytterligare en tid. Tills man möjligen har fått så mycket handlingsfrihet att man lyckas komma på någonting så att man kommer ur det här med näsan i behåll. Det är väl det som gäller. Och eh, Det är lite komiskt då när eh, så har EU och Det här är liksom riktigt dumt alltså. Så har EU råd att satsa tusentals miljarder. Skriver man då i svenskan. Och Pengar i räntebelastade skulder. Ja, då är pengar lån. Punkt. Ingenting annat. Ja. Och, och då handlar det om pengar. Ja. Och då handlar det i, i grund... Och botten ändå om lån, alltid. Det är bara så. Allt det här andra är bara svammel. Det, det finns ingenting. Ja. och, och då, då kommer liksom, man måste ställa sig frågan om så här att, då, då säger, som svar på hur det här kommer sig då, så säger man då i svenskan då att det handlar om lånade pengar och låga räntor. Okej, okay. hur skulle det annars kunna handla om något annat än lån, om pengar är lån? Det går ju inte. Och Det här är liksom, det blir liksom någon form av baklängestanke i huvudet på folk. Jo, men pengar är ju pengar. Nej, pengar är lån. Och Det är det vad det är i grunden. Principalvärdet heter det, eller principvärdet på pengar. Det är skuld. Det är principvärdet. Sen kan det finnas en kolateral, eller kollateralt värde. Ja, en säkerhet för det. Men det är en annan sak. Principvärdet är skuld. Det är det som är avgörande nu. Och det är räntebelastad skuld dessutom. Och det gör att systemet äter upp sig själv. Det är en orm som äter sig själv på svansen till slut när den kommer fram på huvudet och då är det slut. Så. Och eh, vem skapar alla de här pengarna som lån? Eftersom lån är pengar. Där har vi svaret bara. Vem är det som hela världen är skyldig pengar? Jo, den som skapar lånen. Och vem är det? Ja, det är inte svårare än så. Men det vill inte politiker prata om. För folk tror fortfarande det är Riksbanken som skapar pengarna. Fast de bara skapar kontanterna. Och knappt det skulle man väl säga då också. Och ja, det är väl så att det är den dagen då, igår var den dagen, då, ja, när Eriksson hänvisar till det kinesiska utrikesdepartementet. Det är ju liksom lite komiskt sådär. Alltså. Det, det är inte direkt snack om, om sanktioner mot Kina då eller? Det är liksom något annat. Men kan, de hoppas säkert på att inte Mike Pompeo har upptäckt det. Men det ja, har han. Helt säkert faktiskt. Är det så. Och ja, vi får väl hoppas vi. Ja, vi ska veta, vi hoppas inte det heller. Och Eriksson sitter där de sitter och det är en stor och viktig grej i den här saken, eller i jordens situation just nu. Och ja, vi får väl någonstans också tänka oss att eh, vi har haft en situation och en tid som inte har varit rättvisande för hur verkligheten ser ut och vad som egentligen har Och eh, Det är klart att det har ju varit bekvämt för befolkningen att inte behöva tänka så mycket i det här. Det har det ju varit. Men samtidigt så är det ju så att det har ju sin tur fört med sig att det har blivit en otrolig förslappning mentalt. Och det är ett av problemen vi har att hantera idag och framöver. Och Det går inte att vara så intellektuellt bekväm att man inte orkar engagera sig i sin egen tillvaro i stort och sen bara hoppas på att den fixar sig ändå. Det kommer inte att räcka helt enkelt. Så illa är det. Och ja, med det så får vi väl hoppas att eh, utvecklingen går precis som vi säger att den ska göra. För det kommer den att göra också. Helt säkert. Och eh, som sagt, vi är tacksamma för all den hjälp vi får i de här sammanhangen. Och eh, ja, det går jättebra återigen. Ni är jätteduktiga. Och eh, fortsätt att stöd på Patreon och på Swish. Och, Följ karlnorberg.se och se till att era vänner prenumererar på Youtube-kanalen så får vi en ännu snabbare spridning på upplysningen till vidare ledning och upplysning. För det är faktiskt bara det som kommer kunna förändra någonting på sikt. Genom att befolkningen blir mer medvetet medveten och upplyst. Okej, okay, med det en trevlig helg så hörs vi om inte annat nästa vecka. Men händer det något så kör vi såklart. Men om det, det får vara lite, nu får det vara lite storlek på grejerna helt enkelt. Men det, kan, det ska vi inte utesluta att det kommer riktig storlek heller. Det kan, det kan komma när som helst nu helt enkelt. Det räcker med ett, ett dokument eller ett par dokument så kommer det här att bli någonting helt annat än vad vi är vana vid. Okej, okay, trevlig helg!